Segla. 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 Förvänta. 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 Varg. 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 Tillförsel. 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 För. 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 Rädd. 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 Ärliga. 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 Flytta. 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 Någonstans. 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 Krona. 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 Segla. Segla. Förvänta. Förvänta. Varg. Varg. Tillförsel. Tillförsel. För. För. Rädd. Rädd. Ärliga. Ärliga. Flytta. Flytta. Någonstans. Någonstans. Krona. Krona. Vård. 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 Sopa. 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 Vänlig. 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 Viktig. Viktig. Viktig.
Viktig. Gräs. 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 Plocka. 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 Huvudstaden. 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 Slips. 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 Liv. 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 Tjuv. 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 Vård. Vård. Sopa. Sopa. Vänlig. Vänlig. Viktig. Viktig. Gräs. Gräs. Plocka. Plocka. Huvudstaden. Huvudstaden. Slips. Slips. Liv. Liv. Tjuv. Tjuv. Fält. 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 Kära. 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 Metall. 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 Flitig. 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 Några. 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 Jobb. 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 Sur. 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 Fel. Fel.
Fel. Fel. Fred. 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 Teater. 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 Fält. Fält. Kära. Kära. Metall. Metall. Flitig. Flitig. Några. Några. Jobb. Jobb. Sur. Sur. Fel. Fel. Fred. Fred. Teater. Teater. Respekt. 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 Potatis. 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 Verklig. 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 Hitta. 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 Inuti. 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 Berättelse. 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 Tidning. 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 Vad. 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 Högskola. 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 Makt. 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 Respekt. Respekt. Potatis. Potatis. Verklig.
Verklig. Hitta. Hitta. Inuti. Inuti. Berättelse. Berättelse. Tidning. Tidning. Vad. Vad. Högskola. Högskola. Makt. Makt. Utsökt. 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 Tjäna. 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 Tunga. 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 Säck. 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 Säga. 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 Klart. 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 Blyg. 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 Innehålla. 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 Öva. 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 Granne. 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 Utsökt. Utsökt. Tjäna. Tjäna. Tunga. Tunga. Säck. Säck. Säga. Säga. Klart. Klart. Blyg. Blyg. Innehålla. Innehålla. Öva. Öva. Granne. Granne.
Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Ovan. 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 Bakom. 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 Sinne. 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 Gåva. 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 Hårkan. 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 Passera. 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 V. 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 Betyda. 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 Lopp. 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 Reste sig. Reste sig. Ovan. Ovan. Bakom. Bakom. Sinne. Sinne. Gåva. Gåva. Hårkan. Hårkan. Passera. Passera. V. V. Betyda. Betyda. Lopp. Lopp. Ordbok. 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 Populär. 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 Korrekt. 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 Också. Också. Också.
också. Skynda. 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 Försiktig. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Solig. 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 Spridning. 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 Förvirra. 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 Ordbok. Ordbok. Populär. Populär. Korrekt. Korrekt. Också. Också. Skynda. Skynda. Försiktig. Försiktig. Ha på sig. Ha på sig. Solig. Solig. Spridning. Spridning. Förvirra. Förvirra. Krypa. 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 Något. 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 Begränsa. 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 Skall. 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 Dubbelt. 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 Någonsin. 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 Klass. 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 Bättre. Bättre.
Bättre. Bättre. Motsatt. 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 Olja. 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 Krypa. Krypa. Något. Något. Begränsa. Begränsa. Skall. Skall. Dubbelt. Dubbelt. Någonsin. Någonsin. Klass. Klass. Bättre. Bättre. Motsatt. Motsatt. Olja. Olja. Basketboll. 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 Spara. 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 Strand. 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 Ung. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Skillnad. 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 Helikopter. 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 Medicin. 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 Aldrig. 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 Tillsammans. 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 Basketboll. Basketboll. Spara. Spara. Strand.
strand. Ung. Ung. Ansluta sig. Ansluta sig. Skillnad. Skillnad. Helikopter. Helikopter. Medicin. Medicin. Aldrig. Aldrig. Tillsammans. Tillsammans. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Införa. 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 Se. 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 Spindel. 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 Egen. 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 Språk. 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 Typ. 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 Postkontor. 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 Tå. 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 Låta. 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 Spela in. Spela in. Införa. Införa. Se. Se. Spindel. Spindel. Egen. Egen. Språk. Språk. Typ. Typ. Postkontor. Postkontor. Tå. Tå. Låta. Låta.
Elfte. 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 Föra. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Par. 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 Önskan. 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 Dött. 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 Mod. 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 Lyckönskan. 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 Om. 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 Välja. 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 Elfte. Elfte. Föra. Föra. Därför att. Därför att. Par. Par. Önskan. Önskan. Dött. Dött. Mod. Mod. Lyckönskan. Lyckönskan. Om. Om. Välja. Välja. Högljudd. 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 Spricka. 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 Mot. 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 Unge. Unge. Unge.
unge annan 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 skapa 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 gym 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 bland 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 varför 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 examen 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 högljudd högljudd spricka spricka mot mot unge unge annan annan skapa skapa gym gym bland bland varför varför examen examen ge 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 varje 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 trött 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 bredvid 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 hoppa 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 så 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 klättra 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 rulla rulla
Rulla. Rulla. Kopia. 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 Paraply. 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 Ge. Ge. Varje. Varje. Bredvid. Bredvid. Hoppa. Hoppa. Så. Så. Klättra. Klättra. Rulla. Rulla. Kopia. Kopia. Paraply. Paraply. Smärta. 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 Yr. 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 Övergångsställe. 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 Både. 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 Vaken. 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 Skjuta. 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 Tur. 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 Sylt. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Smärta. Smärta. Yr. Yr. Övergångsställe.
Övergångsställe. Både. Både. Vaken. Vaken. Skjuta. Skjuta. Tur. Tur. Sylt. Sylt. Hålla med. Hålla med. Dela med sig. Dela med sig. Låna. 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 Tyst. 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 Duktig. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Traditionell. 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 Bad. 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 Dålig. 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 Svänga. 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 Packa. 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 Offentlig. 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 Låna. Låna. Tyst. Tyst. Duktig. Duktig. Stiga på. Stiga på. Traditionell. Traditionell. Bad. Bad. Dålig. Dålig. Svänga. Svänga. Packa. Packa. Offentlig. Offentlig.
Låt. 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 Snabbt. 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 Fjärde. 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 Mellan. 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 Förlåtelse. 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 Stånd. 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 Höja. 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 Sova. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Allmän. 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 Låt. Låt. Snabbt. Snabbt. Fjärde. Fjärde. Mellan. Mellan. Förlåtelse. Förlåtelse. Stånd. Stånd. Höja. Höja. Sova. Sova. Skulle kunna. Skulle kunna. Allmän. Allmän. Mitten. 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 Konstig. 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 Dator. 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 Vägra. Vägra. Vägra.
Vägra. Problem. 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 Skrika. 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 Form. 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 Palats. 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 Repa. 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 Jord. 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 Mitten. Mitten. Konstig. Konstig. Dator. Dator. Vägra. Vägra. Problem. Problem. Skrika. Skrika. Form. Form. Palats. Palats. Repa. Repa. Jord. Jord. Sätt. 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 Trevlig. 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 Himmel. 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 Tro. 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 Storlek. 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 Halv. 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 Bubbla. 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 Rörelse. Rörelse.
Rörelse. Rörelse. Komisk. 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 Andra. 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 Sätt. Sätt. Trevlig. Trevlig. Himmel. Himmel. Tro. Tro. Storlek. Storlek. Halv. Halv. Bubbla. Bubbla. Rörelse. Rörelse. Komisk. Komisk. Andra. Andra. Rusa. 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 Räkna. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Högt. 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 Skylt. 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 Tal. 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 Riva. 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 Även. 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 Sådan. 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 Rusa. Rusa. Räkna. Räkna. Glömma bort.
Glömma bort. Högt. Högt. Skylt. Skylt. Tal. Tal. Riva. Riva. Även. Även. Sådan. Sådan. Kasta. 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 Kök. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. En. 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 Mars. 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 Vetenskap. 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 Bra. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Feber. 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 Kasta. Kasta. Kök. Kök. Tecknad serie. Tecknad serie. Delta i. Delta i. En. En. Mars. Mars. Vetenskap. Vetenskap. Bra. Bra. Lägga märke till. Lägga märke till. Feber. Feber.
dra, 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 ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder. Ljuv. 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 Önskar. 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 Uttrycka. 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 Skala. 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 Rädsla. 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 By. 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 Arbete. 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 Nervös. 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 Dra. Dra. Ha sönder. Ha sönder. Ljuv. Ljuv. Önskar. Önskar. Uttrycka. Uttrycka. Skala. Skala. Rädsla. Rädsla. By. By. Arbete. Arbete. Nervös. Nervös. Kinesisk. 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 Fjärdedel. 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 Kapten. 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 Dubbel. Dubbel. Dubbel.
dubbel. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fyra. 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 Eftersom. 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 Läsa. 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 Ambulans. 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 Läsa. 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 Kinesisk. Kinesisk. Fjärdedel. Fjärdedel. Kapten. Kapten. Dubbel. Dubbel. Känna till. Känna till. Fyra. Fyra. Eftersom. Eftersom. Läsa. Läsa. Ambulans. Ambulans. Läsa. Läsa. Pengar. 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 Blod. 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 Hungrig. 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 Dagligen. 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 Bygga. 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 Smak. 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 Insekt. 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 Ignorera. Ignorera.
Ignorera. Ignorera. Blåsa. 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 Undra. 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 Pengar. Pengar. Blod. Blod. Hungrig. Hungrig. Dagligen. Dagligen. Bygga. Bygga. Smak. Smak. Insekt. Insekt. Ignorera. Ignorera. Blåsa. Blåsa. Undra. Undra. Resa. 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 Arg. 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 Utanför. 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 Damm. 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 Behöver. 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 Mål. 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 Fröken. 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 Hosta. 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 Lyssna. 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 Tillåta. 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 Resa. Resa. Arg. Arg. Utanför.
Utanför. Damm. Damm. Behöver. Behöver. Mål. Mål. Fröken. Fröken. Hosta. Hosta. Lyssna. Lyssna. Tillåta. Tillåta. Tråkig. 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 Upprörd. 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 Förlåta. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Tillhöra. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Fortsätta. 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 Olika. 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 Tråkig. Tråkig. Upprörd. Upprörd. Förlåta. Förlåta. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Gifta sig. Gifta sig. Tillhöra. Tillhöra. Skaffa sig. Skaffa sig. Fortsätta. Fortsätta. Olika. Olika.
Hav. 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 Orsak. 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 Mäta. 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 Tur. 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 Århundrade. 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 Bita. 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 Fly. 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 Elev. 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 Golv. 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 Skörda. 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 Hav. Hav. Orsak. Orsak. Mäta. Mäta. Tur. Tur. Århundrade. Århundrade. Bita. Bita. Fly. Fly. Elev. Elev. Golv. Golv. Skörda. Skörda. Universitet. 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 Ingenjör. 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 Runt. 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 Ljus. Ljus. Ljus.
ljus. Genom. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Föredra. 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 Galen. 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 Känd. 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 Åttonde. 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 Universitet. Universitet. Ingenjör. Ingenjör. Runt. Runt. Ljus. Ljus. Genom. Genom. En gång. En gång. Föredra. Föredra. Galen. Galen. Känd. Känd. Åttonde. Åttonde. Steg. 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 Få. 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 Försäljning. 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 Vandring. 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 Under. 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 Kontanter. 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 Äventyr. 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 Omfattande. Omfattande.
Omfattande. Omfattande. Användbar. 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 Badrum. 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 Steg. Steg. Få. Få. Försäljning. Försäljning. Vandring. Vandring. Under. Under. Kontanter. Kontanter. Äventyr. Äventyr. Omfattande. Omfattande. Användbar. Användbar. Badrum. Badrum. Tidigt. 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 Ögonblick. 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 Korkad. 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 Uppskatta. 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 Förmån. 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 Sitta. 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 Bit. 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 Burk. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Kort. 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 Tidigt. Tidigt. Ögonblick. Ögonblick. Korkad.
korkad, uppskatta, uppskatta, förmån, förmån, sitta, sitta, bit, bit, burk, burk, bortsett från, bortsett från, kort, kort, linje, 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 prubat, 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 rik, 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 maskin, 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 snälla du, snälla du, snälla du, snälla du, salt, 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 semester, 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 baseball, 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 sten, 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 växa, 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 linje, linje, prubat, prubat, rik, rik, maskin, maskin, snälla du, snälla du, salt, salt, semester, semester, baseball, baseball, sten, sten, växa, växa,
Verka. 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 Snart. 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 Maj. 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 Fylla. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Annorlunda. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Jordnöt. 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 Glans. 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 Utbyta. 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 Verka. Verka. Snart. Snart. Maj. Maj. Fylla. Fylla. Dela upp. Dela upp. Annorlunda. Annorlunda. Ha kvar. Ha kvar. Jordnöt. Jordnöt. Glans. Glans. Utbyta. Utbyta. Dåtid. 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 Detta. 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 Vägg. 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 Argumentera. Argumentera. Argumentera.
Argumentera. Först. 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 Lära. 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 Vissa. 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 Trubbig. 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 Som. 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 Flera. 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 Dåtid. Dåtid. Detta. Detta. Vägg. Vägg. Argumentera. Argumentera. Först. Först. Lära. Lära. Vissa. Vissa. Trubbig. Trubbig. Som. Som. Flera. Flera. Nämna. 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 Dölj. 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 Tallrik. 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 Publik. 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 Grotta. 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 Tandverk. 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 Kommer. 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 Kvalitet. Kvalitet.
Kvalitet. Kvalitet. Grov. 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 Reparera. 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 Nämna. Nämna. Dölj. Dölj. Tallrik. Tallrik. Publik. Publik. Grotta. Grotta. Tandverk. Tandverk. Kommer. Kommer. Kvalitet. Kvalitet. Grov. Grov. Reparera. Reparera. Intressant. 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 Här. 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 Klot. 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 Måste. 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 Fortfarande. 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 Vanligtvis. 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 Ämne. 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 Vana. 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 Bli. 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 Mest. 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 Intressant. Intressant. Här. Här. Klot.
klot måste måste fortfarande fortfarande vanligtvis vanligtvis ämne ämne vana vana bli bli mest mest spendera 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 ensam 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 ytterligare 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 sjunde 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 mycket liten mycket liten mycket liten mycket liten stå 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 ganska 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 ängel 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 återställa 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 marknadsföra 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 spendera spendera ensam ensam ytterligare ytterligare sjunde sjunde mycket liten stå stå ganska ganska ängel ängel återställa återställa marknadsföra marknadsföra
Samla. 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 Höra. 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 Följ. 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 Vilja. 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 Generad. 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 Bära. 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 Svår. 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 Redan. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Farlig. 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 Samla. Samla. Höra. Höra. Följ. Följ. Vilja. Vilja. Generad. Generad. Bära. Bära. Svår. Svår. Redan. Redan. Om inte att göra. Om inte att göra. Farlig. Farlig. Mörk. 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 Historia. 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 Fasten. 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 Matvaror. Matvaror. Matvaror.
Matvaror. Mening. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Tillräckligt. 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 Dessa. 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 Pris. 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 Ofta. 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 Mörk. Mörk. Historia. Historia. Fasten. Fasten. Matvaror. Matvaror. Mening. Mening. I alla fall. I alla fall. Tillräckligt. Tillräckligt. Dessa. Dessa. Pris. Pris. Ofta. Ofta. Stad. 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 Fruktansvärd. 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 Fixera. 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 Excitera. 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 Huvudvärk. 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 Lugna. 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 Oförskämd. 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 Ont. Ont.
Ont. Ont. Garderob. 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 Magont. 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 Stad. Stad. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Fixera. Fixera. Excitera. Excitera. Huvudvärk. Huvudvärk. Lugna. Lugna. Oförskämd. Oförskämd. Ont. Ont. Garderob. Garderob. Magont. Magont. Kust. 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 Schema. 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 Perfekt. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Tabell. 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 Ingång. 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 Kattunge. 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 Vår. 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 Värdefulla. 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 Utan. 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 Kust. Kust. Schema. Schema. Perfekt.
Perfekt. Vem som helst. Vem som helst. Tabell. Tabell. Ingång. Ingång. Kattunge. Kattunge. Vår. Vår. Värdefulla. Värdefulla. Utan. Utan. Lim. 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 Hata. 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 Cirkel. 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 Ingen. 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 Rymden. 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 Tror. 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 Hantera. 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 Sjätte. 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 Förklara. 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 Hammare. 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 Lim. Lim. Hata. Hata. Cirkel. Cirkel. Ingen. Ingen. Rymden. Rymden. Tror. Tror. Hantera. Hantera. Sjätte. Sjätte. Förklara. Förklara. Hammare. Hammare.
Mirakel. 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 Massa. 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 Cirkus. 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 Endast. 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 Blockera. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Företag. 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 Utländsk. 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 Vänta. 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 Slät. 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 Mirakel. Mirakel. Massa. Massa. Cirkus. Cirkus. Endast. Endast. Blockera. Blockera. Handla om. Handla om. Företag. Företag. Utländsk. Utländsk. Vänta. Vänta. Slät. Slät. Olycka. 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 Ingenting. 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 Nästuk. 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 Skatt. Skatt. Skatt.
Skatt. Nysa. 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 Slott. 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 Sjukhus. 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 Sjö. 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 Spika. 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 Datum. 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 Olycka. Olycka. Ingenting. Ingenting. Näsduk. Näsduk. Skatt. Skatt. Nysa. Nysa. Slott. Slott. Sjukhus. Sjukhus. Sjö. Sjö. Spika. Spika. Datum. Datum. Tryck. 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 Lägga. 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 Klaga. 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 Antingen. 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 Favorit. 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 Bild. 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 Strejk. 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 Förtroende. Förtroende.
Förtroende. Förtroende. Billig. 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 Bekväm. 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 Tryck. Tryck. Lägga. Lägga. Klaga. Klaga. Antingen. Antingen. Favorit. Favorit. Bild. Bild. Strejk. Strejk. Förtroende. Förtroende. Billig. Billig. Bekväm. Bekväm. Film. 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 Dikt. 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 Tandkräm. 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 Djungel. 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 Choklad. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Privat. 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 Kram. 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 Förstå. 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 Tung. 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 Film. Film. Dikt. Dikt. Tandkräm.
Tandkräm. Djungel. Djungel. Choklad. Choklad. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Privat. Privat. Kram. Kram. Förstå. Förstå. Tung. Tung.